Okay, nästa. En faktura består av en fast kostnad och en timkostnad. Okay. Vid ett tillfälle blev kostnaden 3800 kronor för 6 timmars arbete. Därefter sänktes den fasta kostnaden med 10% samtidigt som timavgiften höjdes med 20% och man fick då betala 3750 kronor för 5 timmars arbete. Okej. Så om vi tar. Om vi tittar på T. Nej, inte T. F den här gången. F är det fasta avgift. Avgiften. Och T är ju timkostnad. Och det är tillfälle, 6 timmars arbete, så har vi då, fast avgift plus 6 timmars arbete. Det vet vi inte än hur mycket kostar per timme. Det kostade 3800. Och därefter sänktes fasta kostnaden. Det blev bara 90% av det originalet då. Men höjs ändå 20% så har vi 5 multiplicerar 0,8. Den sänks med, nej höjdes. Oj, det måste vara 1,2 då. 1,2 t är lika med 3750. Okej. Om vi subtraherar nu då den här så får vi 0,1 f den här 5 multiplicerar med 1,2. Det är ju 6 också. Så den här är 0 egentligen. Hela den här är lika med, vad blir det då? 250. Nej, det är bara 50 kronor. 50. Så om vi dividerar det med 0,1, 0,1. Så fasta avgiften är ju 500 kronor. Det stämde fasta kostnaden och timkostnaden före förändringar. Okej? Okay? Vi ska titta på timkostnaden nu då. Så har vi F, fasta kostnaden 60, är lika med 3800. Så har vi minus F där då, minus F. Så har vi 60, är lika med 3800 minus 500. Så 60 är lika med 3300. Dividerar med 6, dividerar med 6. Så t är lika med 30, så 5. Och 30 igen, 5 igen. Så 550 kronor. Fasta avgiften är 500 kronor. Timkostnaden är 550 kronor.